Ja, det blir en lite annorlunda en sak idag. För jag tänkte faktiskt följa upp på det vi pratade om igår med det här hacket mot VPA2. Nu vet vi att det heter KRACK och det är bara att gå in och googla på det. Och precis som vi misstänkte igår. Det blir jättestort i medierna och det börjar redan trilla ut uppdateringar till operativsystem och, och routrar och, och nätverkssystemen överhuvudtaget. Så att snart är det här problemet löst. Men det betyder att det det betyder bara att det kommer nya problem. För så är det med säkerhet. Jag ska komma tillbaka till det. Jag skulle också vilja bara rätta mig själv lite grann För jag pratade igår om SSL, att om man har det här hänglåset i webbläsaren så har man en säker krypterad tunnel. Och det har man men numera heter systemet TLS istället. Men man pratar fortfarande om det som SSL och det handlar om att man i webbläsaren eller från applikationen säkrar transporten av dina, dina datapaket hela vägen fram till mottagaren. Och det finns identifieringsmekanismer så du kan se att det är rätt tjänst du pratar med där i andra änden. Och det finns mekanismer för att försöka detektera att ingen har liksom strulat och bråkat med dina datapaket på, på vägen mellan din enhet och tjänsten. Så att TLS, SSL är en bra sak. Det betyder inte att den för all tid och evighet är säker. Det har varit många brister i den ut med resans gång. Det har kommit uppdateringar och som sagt, så där är det med säkerhet. Att det hela tiden gäller att hålla sig på, på tårna. Men rent generellt kan man säga, ser du hänglåset i din webbläsare så är du safe. Använder du en applikation i din iPhone så är du safe. För Apple kräver att de ska använda TLS. Så, om vi generaliserar grovt. Nu kommer säkert någon transport eller någon, någon säkerhetsnisse slå mig i huvudet och säga att när det gäller säkerhet kan man aldrig vara säker på någonting. Nej, och det är en bra minnesregel. När det gäller säkerhet kan man aldrig vara säker på någonting. Men vi kan ju inte sluta leva våra nätliv, eller hur? Så att vi måste ju hitta den här balansen mellan, mellan att, vi, att vi faktiskt kan göra det vi behöver göra och vara tillräckligt säkra. Det är alltid en, en balans. Och på tal om den balansen, det jag då skulle vilja bara liksom slå ett slag för att vi klurar lite mer på, och funderar lite grann mer på, så är det att många gånger i sådana här sammanhang så får man höra, ja men det är ju bara att köra VPN så är du säker. VPN, Virtual Private Network. Alltså när du skapar en, en egen säker tunnel, potentiellt säker tunnel då, mellan din enhet och en accesspunkt någon annanstans där Så att vi säger så här, du sitter på ett osäkert trådlöst nätverk. Det är helt vidöppet och då vet vi att alla kan lyssna på det. Om du använder VPN, som finns inbyggt i de flesta operativsystem eller som är en applikation som du kan installera för att få lite enklare gränssnitt på det, så bygger du, kan vi säga, en tunnel som säkrar din trafik i det här öppna nätverket fram till den punkten där du väljer att gå ut på nätet vanliga användningsområden för VPN för oss vanliga dödliga, det är ju att vi till exempel använder en VPN-tjänst för att det ska se ut som att vi sitter i USA istället. Så att vi kan titta på Netflix med det amerikanska utbudet. Eller att vi kan använda, som jag gjorde i somras, att jag låtsas via VPN att jag sitter i Ryssland istället. Så att jag kan se Formel 1 på YouTube, som, som visas där. Är ni med? Så man, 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 liksom, man kommer ut någon annanstans på nätet än, än vad, man, vad man egentligen, var man egentligen fysiskt befinner sig. Men det här kan man ju då också potentiellt använda för, för säkerhetslösningar. Men problemet med det här är att då måste du ju lita på din VPN-leverantör. Och Det är ju hela problemet med säkerhet, är att du måste lita på någon. Alltså till och med om du använder mobildata så måste du potentiellt lita på den, den mobiloperatören du använder. För att någonstans, även om det är krypterat i luften fram till din mobiloperatör, så där går det ut på nätet. Alltså det finns alltid en, en chain of trust i det här, där man måste lita på någon. Jag skulle generellt säga att om du inte äger hela VPN-installationen, alltså om du inte äger alla beståndsdelarna, inklusive mjukvaran i den här VPN-lösningen, så är risken stor att du, att du faktiskt kan bli utsatt för attack där också. Och kanske till och med det är ännu enklare. För att då har du ju någonstans en, en punkt ut på nätet där de kan lyssna på all din trafik, där de kan logga all din trafik. Och det har varit många skandaler runt runt kommersiella och framförallt gratis VPN-tjänster som, som har sålt dina data. Alltså de, det har varit en, deras affärsmodell egentligen. Att, att lura folk att använda deras säkra VPN-tjänst och i själva verket sen så säljer de dina, dina, dina användardata, dina loggar i synnerhet om det finns kopplingar till kreditkort och så. Ja ni fattar, it's a mess. Och nu låter det ju som att jag bara målar fan på väggen här och det är nog tyvärr det jag gör egentligen. Men <laughs> Den grundläggande principen för, för säkerhet är att du kan aldrig vara riktigt säker. Tyvärr.